Hej och välkomna allihopa till Dunder spelar. Här är det andra videon där jag spelar Fortnite tillsammans med Bastian, min 4-åriga son som ni säkert känner till vid det här laget. Ni gillade förra videon verkar det som, ni tummade upp den, kommenterade jättemycket snällt och Bastian älskar när jag läser upp kommentarerna. Han tycker det är en häftig grej, liksom hela det där med att det är folk som tittar på det hans gameplay och kommenterar och reagerar. Han tycker det är superkul, så vill ni droppa några snälla kommentarer, gör gärna det den här gången också, så drar vi igång videon. Ja, det var jag som byggde den. Oh. Jag slog huvudet rakt i trädet. Kolla vad jag har. Det är trädet. Men vänta, du kom därifrån. Jag hade inte samma tur. Jag liksom... Nu. Okej. Okay. Det här var inte superhäftigt kanske. Hallå. Och skjutsönder golvet jag står på det. Nej. Oh, vänta. Vi måste ta bort de här träden. Så. Nu kommer jag. Nej, jag slår huvudet i det här superstora trädet. Okej, jag kommer. Vet du vad jag vill göra, Bastian? Nej. Jag tänker bygga tak runt allting förutom just den här. Så att det blir att man hoppar igenom ett hål. Vad är den? Så. Och så kanske man till och med gör väggar runt så här. Vad gör jag bara? Vad gör jag för någonting? Alltså, då... Där flög du ut. Ja, jag kom ut. Nej. Jag ville bygga ett långt rör liksom som man flyger. Ska du skrämma mig? Wow, där kom du! Snyggt ju. Va? Hur kom du dit? Jag håller på och bygger. Det är mitt jobb. Du skjuter väl inte sönder någonting? Kolla, det blir som en tunnel upp där, vad häftigt. Whip! What? Hur kommer det nu? Och sen kan man göra liksom så här. Jag blev död! Dog du? Ja. Nej. Jo. Du är lite död, du håller på att... Jaha, hur dog du? Jag hoppade. Okej, då hade du inte så mycket liv kvar kanske. Nej. Jag tror du är i en annan stad. Oh, dropp! En dropp! Ett dropp, nice. Men jag kommer till dig snart. Här dog du, Bastian. Jag hittar på min skärm nu. Vill du ha tillbaka dina... Snyggt. Vill du ha tillbaka dina två pistoler eller? Ja. Okej, jag ska bara testa det här bygget först. Åh, awesome! Jag hittade en raket. Ja, jag ser vart du är. Ska jag komma till dig eller? Mm. Kolla var det kommer. Var det du som skjuter raketer? Ja! Bastian! Alltså, sicket busfrö. Men nu är det ganska lugnt. Eller? Jag hör det bara smäller. Okej. Okay. Men jag skyndar mig till dig nu. Har du skjutit mer? Ja. Där kommer den! Herregud. Två va? Jag såg två totalt. Okej, jag tar den här. Ja, gör det. Nu kommer du inte passa mig. Jag tog med dina de här två pistolerna. Ja. Jag har aldrig testat dem förut. Kolla. Ännu mer raketer. Vet du vad, jag ska nog bygga en liten grej här. Ska vi se. Ja, den där kan jag ta. Jag kommer nu, Bastian. Wow! Vad gör du? Jag kommer. Men först, är du beredd på det här? Hur ska du ta dig igenom det här? Jag slutar på skott. Haha! Okej, nu ska vi kolla här, Bastian. Du kan följa med mitt bygge här. Hur kommer man upp där? Du följer bara mitt bygge. Whoops. Här finns en guldkista också. Oh, kolla awesome, in det här. Awesome. Kolla in det. Jag ska ta den här och du tar sen jätten. Ja. Oh, awesome. Oj, jag råkar skjuta här. Vad fick du för coola grejer? Jag fick bara en pistol. Nej, allt ramlar ner. Nej, jag ramlar ner. Oj. Okej, okay. Inte passenger. Okej, okay, kolla nu, Bastian. Kolla nu. Wow! Tricky. Okej, okay. Okay, nu tar vi upp.
Kolla, nu går vi. Nu tänker jag att vi bygger så här, kolla. Har du byggt där? Ja, jag har byggt det där. What? Jag är ingen bra på att bygga, men jag har en idé, Bastian. Jag har en idé. Åh, vi gjorde det där! Kanske en... Du besegrade mig. Ja, du kom inte upp där? Nej. Kolla in det här nu då. What? Varför är du bara upp där? Du, var tog kundvagnen vägen? Där. Okej, vi kan ha varsin kundvagn till om vi vill. Kolla nu. Nej. Vi har inte. Och så landar du på den andra också. Va? Kolla här då. Här kommer jag med kundvagnen. Wow! Hur kom det du? Man kan hoppa här. Upp på den här. Och hinner man träffa den andra? Ja, det gör man inte. Så vi måste ta bort det trädet. Okej. Oh, jag träffade den i alla fall. Gjorde du det? Ja. Jag vände mig om. Okej, men för säkerhets skull. För säkerhets skull lägger jag en sån där med. Hitta beta! Gjorde du? Åh, snyggt. Ska jag bygga så du kommer upp där, eller? Jag måste bara komma in här. Ja, men jag, kolla här, Bastian. Mm. Jag kan, vänta, oj, nu flög jag upp i luften. Här, jag kan bygga så du kommer upp där. Ja. Oh. Tack. Va? Åh, oh, yeah! Jag hittade en beta. Okej, okay, vi testar mitt trix med vagnen igen då, Bastian. Vad lamlade? Jag vet inte. Är du beredd på ett stort, häftigt trick nu då? Mm. Wow! Nu kör vi! Oh. Okej. Okay. Easy trick. Okej, okay, vet du vad? Jag funderar på att lägga ut en ny platta här också. Åh! Oh! Bastian, du måste nästan åka med mig på ett vagntrick. Nej. Jag kommer kasta en granat. Alltså, hur kan jag ha så många såna här? Va? What? Var det där? Aj. Åh, det är en fälla. Ja, jag tror inte den fällan aktiveras av oss. Ja, det är en fälla. Ja. Så du bara pinjatan, va? Den är här. Där. Här är den. Nej. Nej. Kolla vad jag har. Jag har stinkbomben. Har du den? Ja. Släng upp den här. Okej. Okay. Stinkbomben alltså? Ja. Se vad du arbetar med. Va? Får se stinkbomben. Åh! Jag bygger en liten hoppborg här, Bastian. Jag tror att den är fyllt nu. Nu, bro. Nu, bro. Kom in här och hoppa du också. Skjut inte sönder! Vad var det? Nej, granater! Oj, jag ramlade ut. Jag visste hur man gör det, va? Nej, du hade sönder alla hoppplattor där. Herregud. Så, det var allt för den här videon. Den blev lite kortare än den förra för att egentligen hade vi mer gameplay inspelat, men ljudet började krångla på ett sätt som jag inte hade förväntat mig, så att det gick inte att använda allting. Men jag tycker ändå det här blev en trevlig, rolig liten video. Så har ni gillat den, tumma jättegärna upp den, så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!